tell it on the mountain that Mary's baby is not just an ordinary baby. Tell him the Savior is born. Tell him the Savior is born. Välkomna hit till Västerås. Jag är på väg till Pingstkyrkan där vi ska ha en konsert med mycket sång och musik och gemenskap. Det ska bli så trevligt. Nils, och ni är välkomna. Hej. Nej. Är det Robert Wells? Ja, jag står och underhåller här på gatan. Ja, det verkar gå bra. Ja, jag vet inte. Folk vill inte köpa platte längre, så att då får man stå här igen. Men alltså, efter 30 år står du fortfarande på gatan. Jag är tillbaka igen, vet du. Gatmusikant. Men det är ju bara du lyssnar, så jag är nöjd. Ja, men det gör jag. Men vet du, jag har ett förslag. Det har du. Ja, kom med mig in i kyrkan. Fin flygel, mycket publik, varmt och skönt. Ska du inte hänga med? Ja, jag följer med. Du är välkommen. Kom, Robban, så går vi. Kom. I believe in love, I believe in Christmas. Some say that is just like fairy tale, but they don't see winter wonderland, jingle bells and mistletoes. Still, I want to have you underneath the Christmas tree.
feels like a Christmas day to me. It's Christmas, Christmas, Christmas when you're near me. It's Christmas, Christmas, Christmas when you're around. Looking around me in my old hometown, I hear the sound of a choir singing that song. It's Christmas, Christmas, every day of the year. Sleigh bells in the snow, reindeers running through the night, give our hearts a peaceful time to make our dreams come true. I want this Christmas day with you. It's Christmas, Christmas, Christmas when you're near me. It's Christmas, Christmas, Christmas when you're around. Looking around me in my old hometown, I hear the sound of a choir singing that song. It's Christmas, every day of the year. Christmas, now that you're here, it's Christmas, Christmas every day of the year. Ja du Robert, det var väl lite trevligare att sitta inne i värmen här med en fin flygel och fin publik. Ja, jag trivs väldigt bra i den här miljön. Ja, det var roligt att höra. Hörru, du firar ju 30 år som artist. Ja, det är faktiskt en ynnest. Jag har hållit på lite länge som musiker, men det här att få åka runt och turnera, det är fantastiskt roligt. Mm. Men det kommer ett jubileumsprogram om 30 år som artist snart. Ja, och jag måste få poängtera, det är inte bara jag som sitter här, utan en kille som varit med mig alla de här 30 åren, det är faktiskt min basist, Lars Risberg, som får en band. Och, ja, det är värda applåder till Risberg. Och sen längst bak i fågelburen där så sitter Roine Johansson, som varit med nästan lika länge. In i buren. Ja, vi måste ju prata lite om julen, vi firar ju jul och sådär. Vad gör du mest under julen? Vi har en tradition tack vare min kära fru Maria. Och hon är från Värmland och just Säffle. Och vi har haft, jag tror 15 senaste åren så går vi runt i, ja det är massor med barn, det är äldre underbara spelmän. De kallas för Sifällatomtarna. Sifällatomtarna? Ja, och så har jag ett litet elpiano på en sån här vagn. Så drar vi runt på äldreomsorgen och vårdhem i 7 timmar och så får vi risgrynsgröt och så spelar vi låtar. Det är faktiskt väldigt, väldigt skönt på många sätt. Både själsligt och musikaliskt. Ja, för att julen handlar väl lite om det där, eller hur? Dela med sig. Om vi har möjlighet som musikanter att dela med oss lite. Det krävs så lite att göra det. Mm. Men får du tid sen att fira jul på kvällen ordentligt? Absolut. Det är
Det är mycket värmländska dialekter där som man får. Ja, nej, inget ont om det. Men det är en sköna helger som vi får uppleva där i Värmland. Ja, mysigt. Du ska få komma tillbaka som ett tag och spela. Tack. Robert. Men nu ska vi få lyssna på en grupp som jag tycker är väldigt spännande att få presentera. Och de låter mycket på många olika sätt, om man säger så. Dynamic Vocal, så välkomna till oss här. Carina, kom hit till oss. Vad fint det där var, kära tid. Tack så mycket. Ja. Tack. Men ni är inte bara ute och sjunger fint. Ni gör någonting fint också. Du har varit med om en alldeles speciell resa alldeles nyss. Det stämmer. Vi samarbetar med en biståndsorganisation som heter PMU. Mm. Och för några veckor sedan så fick jag träffa kvinnor och barn ute i Kongo. Som får ta del av PMUs insatser. Det var jättehäftigt. Vi var bland annat på Panzisjukhuset, som kan se där. Mm. Där man vårdar kvinnor som har utsatts för brutala sexuella övergrepp. Mm. Som en del av krigsföring där. Och
ja, det är svårt att förstå varför det där händer överhuvudtaget. Men det handlar om något som kallas för konfliktmineraler som olika intressen vill komma över och få makt över. Och då hamnar befolkningen i kläm helt enkelt. Sjunger de där eller vad gör de för någonting på den? Ja men precis. Ja men exakt. Alltså det här var ju helt fascinerande. Det här var på Panzisjukhuset och här så är det då en massa kvinnor som har utsatts för så fruktansvärda saker som vi bara inte kan begripa helt enkelt. Men de kom emot oss och sjöng med glädje och vi fick dansa med dem. Och ja, det var enormt och det gjorde mig väldigt berörd att se hur, vilken styrka de har på något sätt, kvinnorna som ändå kan sjunga och vi kan mötas i musiken trots allt det här som de har varit med om. Mm. Sen har du en berömd man där också. Ja men precis. Jag fick träffa Dr. Dennis Mukwege faktiskt här i Sverige innan jag åkte ner till Kongo. Han är chefsläkare på sjukhuset. Han har nominerats flera gånger till Freds Nobelpris tack vare att han är så engagerad för att ta hand om och vårda de här kvinnorna som är utsatta för det här. Mm. Så där kan alltså svenskar hjälpa till långt ner i Kongo. Oh ja, absolut. Ja, verkligen. Ja, men en stor del av mitt hjärta blev ju kvar där nere. Nu det måste jag säga. Mm. Ja. Fin, underbar sång och en fin sak ni arbetar för att hjälpa andra. Och nu ska ni fortsätta att sjunga fint för oss också. Tack Carina. Tack. När juldagsmorgon glimmar, jag vill till stallet gå. Guds son i nattens timmar, där vilar upp på strå. Guds son i
Och det hände vid den tiden att från kejsar Augustus utgick ett påbud att hela världen skulle skattskrivas. Detta var den första skattskrivningen och den hölls när Quirinius var landshövding över Syrien. Alla gav sig då iväg för att skattskriva sig, var och en till sin stad. Så for också Josef från staden Nazaret i Galileen upp till Davids stad som heter Betlehem, eftersom han var av Davids hus och släkt. Han for dit för att skattskriva sig tillsammans med Maria, sin trolovade som var havande. När de befann sig där var tiden inne då hon skulle föda. Hon födde sin förstfödde son och lindade honom och la honom i en krubba eftersom de inte fick plats i härberget. I samma trakt uppehöll sig några herdar som låg ute och vaktade sin jord om natten. Då stod en Herrens ängel framför dem och Herrens härlighet lyste omkring dem och de blev mycket förskräckta. Men ängeln sa, var inte förskräckta, se jag bär bud till er om en stor glädje för hela folket. Idag har en frälsare blivit född åt er i Davids stad och han är Messias Herren. Och detta är tecknet. Ni ska finna ett nyfött barn som är lindat och ligger i en krubba. Och plötsligt var det tillsammans med ängeln en stor himmelsk här som prisade Gud. Ära vare Gud i höjden och frid på jorden till människor hans välbehag. När änglarna hade farit upp till himlen sa herdarna till varandra, låt oss nu gå till Betlehem och se det som har hänt och som Herren har låtit oss få veta. De skyndade iväg och fann Maria och Josef och barnet som låg i krubban. Och när de hade sett det berättade de vad som hade sagts till dem om detta barn. Alla som hörde det förundrade sig över vad herdarna berättade för dem. Men Maria bevarade och begrundade allt detta i sitt hjärta. Och herdarna vände tillbaka och prisade och lovade Gud för allt som de hade hört och sett. Alldeles som det blivit sagt till dem. Tack för julevangeliet som lästes av Daniel Alm. Och tack för The Master's Voice fina version av Stilla natt. Det är ju därför vi sjunger julsånger. Sjunger om budskapet och den händelse som var för länge, länge sedan i Betlehem. Om tro, glädje och möjligheten att leva i gemenskap med honom som föddes i ett stall. Men som nu är den som säger, jag är. Jag önskar er allt gott, en fröjdefull jul och ett fint liv. Och nu ska vi avsluta den här stunden med Robert Wells som ska spela en glad, glad låt som heter Run, Run Rudolph. Och med den säger vi god jul! Freeway down. Run, run, Rudolph, reel like a merry-go-round, go round.
I said, Santa, to the girl, Sean, what are you pleased to get? A little baby doll like a Crosley drinking wet. Well, away went Rudolph, whistle like a saber jet. Now, run, run, Rudolph, Santa's gonna make it to town. Santa, make a maritala, make it take the freeway down. Run, run, Rudolph, reel like a mariner. Now you give me some nice saxophone. I said, Santa, to the boy, child, what are you belonging for? Now all I want for Christmas is a rock and roll lady guitar. Well, away you went, Rudolph, where's like a shooting star? Sing it out. Well, run, run, Rudolph, Santa's gonna make it to town. Santa, make a maritala, make it take a freeway down. Run, run, Rudolph, real like him. Now you give me some nice, easy now, bass.